dina grymma ord. Du slog mig först när skadan redan blivit gjord. Du känns som att bli sparkad av en häst. Bedrog du mig när jag älskade dig som mest. Vad tog du åt dig? Vad tog du åt dig då, min vän? Vad tog du åt dig? Vad tog du åt dig då, min vän? De enda som berör mig nu, det är han, ja du. Folket tissen tasslar runt omkring. Lyssnar och de ställer sig i ring. De har aldrig någonsin reflekterat över att ditt svek var väl planerat. Vad tog det åt dig? Vad tog det åt dig då, min vän? Vad tog det åt dig? Vad tog det åt dig då, min vän? De enda som berör mig nu, det är han, jag och du. Mig nu.